Hallå där Lofo, och välkomna till episod 2 av Retro Rally. Yeah. Och det är jag här, Turbo Sven, som vanligt med Golga, nej. Filker, faktiskt. Ja, som vanligt. Då spelar vi lite Donkey Kong Country. Yes, till Game Boy Advance. För Jimmy vill inte spela Super Nintendo-versionen som är så mycket bättre. Kan också vara för att jag kan bara spela in på den här då. Men nu kör vi. Faktiskt förbestämda namn som kommer vara skitsnygga. Ja, du skriver in ditt först. Jag har gjort det. Jaha, jag har inte startat än. Ja, men vad bra. Köra då. Nej, just det, vi ska ju trycka förbi filmen och där i början så. Jag startar nu, ja. Gör det. Så trycker jag förbi allting. Så börjar vi sen starta timern och allting. Så vi startar från när vi startar. Så enkelt är det. Ja, det är så skönt att släpa kuken mot Z-tangenten. Inga kommentarer. Jag vet inte ens om jag vill kommentera. Nu snart kan jag köra. Nu är jag beredd att köra. Är du redo? Kongo Jungle, Jungle Hijinks! Vi kör, när jag säger kör. Ja, kom ihåg timern. Jag vet, jag sitter beredd med. Ja. Okej. 1, 2, 3, kör! Rush! Vad? Oh, det var tur, jag trycker jämt på fel knappen. Just det, den där. Jag kan dina tricks nu. Har du kommit fram till noshörningen? Nej. Har du inte? Nu. Bam. Nu blir det en annan musik. Har du aldrig kört det här på Gameboy förr? Nej. Huh. Jag har aldrig kört det på SNS, ja. Men det har jag. Ja, det har du. Men det har inte jag. Som jag sa. Ah, poetiskt. Det där var fel gjort av mig. Jävlar, vad nära att jag missade det där då. Run. Oh, fuck me. Nej, tack. Nej! Va? Nej, jag dog. Oh, nej. Det där. Tjö! Hur? Tjö! Hur? Vart är du nu? Ja, jag dog ju, så jag får börja om. Har du klarat tredje banan? Eller andra? Ja. Nej. Har du kommit? Ja, vänta, det var dumt. Har du klarat första? Ja. Åh! Hur jävla fick jag inte det där? Åh, så klarade du! My god! När man får spara från den level warpen. Var det rätt på sån här lila ödelsak? Det gjorde jag nyss så. Det var det jag blev. Aj! Jag trodde jag skulle rulla. Åh, det går lika långt nu.
det har gått lite sämre för mig, men nu gick det lite bättre. Men jag hatar den här banan för jag är fortfarande ovan att köpa emulator. Vilket är lite dåligt, jag skulle kanske ha tränat lite innan. Eller ja, jag tränade lite grann. Men det gick förvånansvärt bra nu! Holy snack! Holy snack! Åh, det gjorde jag samma sak för... Nej, var det bonus game med Stop the Bell? Fuck, vad gör jag det här för? Collect the bananas! Ja, vad fan ska jag göra då? Collect the bananas! Alltså det här måste nästan vara... Vad gjorde jag det här bonus game för? Helvetes jävla rövarsle! Ah, jag fick ett kort! Oh my god, vad är det där va? Nu är du grandpa. Jag klarar det. Jag klarar precis andra banan, alltså jag ligger en bra bit efter dig. Jag klarar precis tredje. Det var på könshår att jag klarade det. Åh nej, Herr Donkey. Hatar dem jag. Jag älskar dem jag. Jag hatar dem jag så jävla mycket. Här hittar jag någon. Find the exit. Tar du de här bokstäverna också? Wow! Är du dem? Nej. Gör det inte. Nej. Jag försöker skynda mig så mycket jag kan så jag tar dem om jag hinner. Jag simmar väl rätt håll nu antar jag. Det känns som jag simmar fel, som att jag skulle vara vilse, men... Nej, jag simmar rätt, det var bra. Om det är en sån jävla... Fisk, det är bra det. I like that. Helvetes jävla röv! Fuck, vad jag är dålig på det här. Jävlar vad jag är dålig på att åka fisk. Åka fisk. Och åka fisk. Åka fisk. Åka fiskpinn. Oj! Ofta jag redan är vid mål. Du, jag leder över dig ganska. Ja, för jag dött två gånger på den här banan nu. Jag klarar precis vattenbanan. Åh nej, Barrel Cannon Canyon. Är inte den som är typ jobbig? Sniglar, tänkte säga. Sniglar. Sniglar, jag tänkte säga sniglar, men jag menar. Nej, det menar jag inte. Det där har jag aldrig varit med om förr. Mylla som fan! Ja just det, det är en... här då man ska hålla på och skjuta sådär som är typ jobbig. Fast den är inte riktigt svår, men... Jag tyckte den var asvår. Alltså, det är lite roligt när man tänker typ massa såna här saker som typ, helvete. Som det var typ, man kunde, när man var liten, då kunde man fan inte klara det. Det var typ asvårt, sen nu när man är typ större och man kör det, då bara, hur fan kunde jag inte klara det här, det är aslätt. Det är roligt när det blir så, jävlar. Var det röva ner sig för mig? Nu. Kan inte jag få en DK barrel? Åh, jag är så pro! Nu är det massa... Fan vad jag är pro på de här vattenbanorna. Jag kan... Du är redan klar? Nej. Jag är... tänkte jag. Men jag vet precis hur man ska göra för att... Det där var bonröt. Det där var tusenbanor in i helvete. Nej, varför tog jag inte den för? Helvete. Åh, vad tur, tänkte jag säga. Jag har en känsla att du börjar komma ikapp, ja. Jag vet inte varför du får den känslan, för fortfarande inte klar med vattenbanan. Jag är inte klar med banan efter jag heller. Jag dog nyss. Åh, jag var någon meter från exit och så nej. Du skulle bara sett
nyss vad jag gjorde. Du ska bara se det på, när videon kommer upp. Nu ska jag ta den här. Åh, jag gjorde det igen! Cool! Det där var jag asbra det. Nu ska jag inte skjuta röven av mig. Oh, yes. Ah, så fick jag bokstäverna, det var bra. Vart tog jag? Åh, nu är jag klar med femte banan. Nu är jag på bossen. Åh, oh, sådär. Eller jag dog inte, men så dör Kong. Donkey. Åh, oh, boss, fuck. Vem är en av lättaste bossarna som någonsin gjort? Åh, oh, så dör på samma igen. Hur kunde jag tappa så mycket på dig? Jag är så dålig. Jag sa nyss att det här var typ en av de lättaste bossarna i historien. Ändå så dog jag på honom. Oh my god! Vad håller jag på med? Jag får anta att jag var sota för den där Mario-segen nu. Åh, så dör jag igen! Är du fortfarande på vattenbanan? Ja, jag failar ju bara hela tiden. Jag dödade precis bossen, ja. Oh, come on, bro. I can't believe it. You trampled all over me. You know, get out. Fuck you. Nu är jag på bana 2, eller värld 2. Monkey Miles. Är du fortfarande på vattenbanan? Jag klarar den nu. Ja, ah, jag tänkte ändå jag bara, alltså han måste fan klara med den nu, för annars blir jag ganska förvånad. Alltså, jag måste erkänna att det är jävligt mycket svårare att köra på emulator. Speciellt när man är van att köpa något annat. Mm. Hopp. Hopp. Uff. Oh, vilken tur. Är det redan slut på den här banan? Vad var det där för banan? Var jag askort? Okej, okay, no complaints. Åh, nu är den här. Typ minecart-banan. Åh, jag älskar den, men den är så jävla svår. Ja, alltså jag älskar den också, men jag har alltid haft problem med den, ja. Så... Det är bra det. Jag behöver inte blanda ihop springknappen och hoppknappen någonting, det är bara hoppa. Va? Dog du eller klarar du det? Jag dog. Jag tycker synd om dig. Jag dör på varje bana typ. Jag tycker synd om dig, ja. Första banan och andra banan, jag tror jag klarar båda dem. Nej, första gången jag dog det var på andra banan efter den här. Men fan, jag hoppar på han! Ja, jag har bara en sak att säga dig. Karma. Alltså, jag har inte ens gjort något för att förtjäna detta! Du vann över mig på första episoden, det är väl tillräckligt. Fast det är inte... Det här går förvånansvärt bra för mig det. Jag blir fan impad på mig själv. Jag klarar det utan att dö. Hur är det möjligt? Vad klarar du? Minecart-banan. Åh, men det är dum i huvudet! Så blir det game over för mig igen. Va? Ja, jag har en ballong kvar. Eller jag har två blir det då. Försök ta det försiktigt. Åh, oh, hur fan gjorde jag det där? Men jag försökte ta det försiktigt, men det går inte som jag vill. Hur fan lyckas jag döda den där? Ja, det... Precis samma fråga jag mig själv nyss. Alltså, jag hoppar... Men gud! Vad är detta? Va? Jag skäms så mycket för mig själv och min egen insats.
Jag måste nästan ta ett bonus game eller något sånt här. Oh my god. Men du, jag har ett par visa ord till dig, ja. Vadå? It's my life. Åh, oh, det är värdelös. Jag kommer inte såg hur den går, för jag blockar ur nu. It's my life. Det är så värdelös, så jag var tvungen att blocka nu mitt huvud. Alltså, jag är fan för... Precis som jag skulle säga, jag är fan förvånad att det går så här pass bra för mig på en emulator. Då dog jag. Dararararara. Oh, fuck! Dog du? Game over. Oh. Hur fan! Sparar du? Polen, fan också, nu dog jag då. Ah. Ah, jag får ju börja, vad fan, jag får ju börja på precis samma ställe. Ja. Det är väl bara att det tar en liten tid för att man måste starta upp spel igen och typ. Ja. Bara så du vet, 6,5 minut kvar. VA?! Ja. Det är typ 6,5 minut kvar, jag leder med typ 5 barn eller någonting. Hur fan kan vara 6,5 minut kvar? Om vi kör en halvtimme. Ja, halvtimme, det kommer på. Jag startar 20 minuter igen, ja. Ja, men då gör när den där är slut så knäpper jag på en 10 minuter till. Mm. Det är bra, då hinner jag, vad heter det, dra ifrån det lite mer. Kaxigt. Jag vet, men alltså, jag vill ha varit nu eftersom jag förlorar första. Men gör det här, hoppa nu då. Va? Jag blir oh my god. Jag dött två gånger till, ja. Nej. Jo. Oh, det. Jag dog typ en millimeter från mål. It's my life! Ja, det är lite my life det här nu. Okay. Ja. Håll käften. Det är... Ja, men, hur kan jag? Hur gör jag? På riktigt, hur fan gör jag? Jag har ingen aning. It's my life! Sluta plåga tittarna. Jag plågar dem inte, jag... Förutom Vigren, han sitter väl asgarva? Han sitter och runker till det här. Boy, boy, boy. Det är tur att ingen här vet vem Vigren är. Va? Det är tur att ingen här vet vem Vigren är. Du får inte säga vem det är heller. Det är... Nej, du får inte säga vem det är! Nej, jag tänker inte göra det heller. Hur? Hur kunde jag faila det där? Och jag hatar den här banan igen. Åh, jag är så bra! Kom igen nu, baby. Kom igen nu, baby. Let's make a baby. I will make a baby with my baby. Okej, det där låter bara fel. Jag tänkte sluta säga det. Hej, men snö! Yes! Yes! Jag har dött 4 gånger på samma bana. Jag klarar det! Nej, vad gör jag? Jag vet inte. Jag gick till Candice Dance Studio. Jag är på bossen. Nej! Varför rörde jag mig inte? Alltså, seriöst, det här går ju skitdåligt. Vänta, är du på bossen? Ja. Har du gjort den här cannon... Hur kunde jag dö på samma ställe igen på exakt samma sätt? Nu börjar jag bli stressad. Oj, jävlar vad långt han hoppar. Han hoppar så långt. Nu börjar jag bli smått stressad här. Vart är du då? Jag är på
jag är på banan efter den här minecarts, men jag har dött typ 6 gånger. Om inte mer. Vi ska försöka ta det lite lugnt här. Yes, jag hade bästa taktiken för klån. En banan! Här kommer grandpa! Helvete, vad jag... Det. Åh, jag lär ha... liv, ja. Du måste ha ett liv. Nej. Åh, nu är jag alldeles på slut av banan. Jag vill absolut inte dö nu. Om jag dör nu, då blir jag förbannad. Då blir jag en virgin eller något lätt som så. Ja. Nej, vad är det? High five! Hur i helaste... Åh... Hur i helaste jävla skit, eller? Nej, bonus! Alltså, jag vill bara bli klar med den här banan en gång. Yes, extra liv! Helvetsnö! My name is Jon Snow. Captain Jon Snow. That's cool. What? Yes, exit! Är du klar med första banan på andra världen? Yes. Helvetes jävla skit. Den är jävligt kort, eller hur, den banan? Mm. Nu är det minecart för mig. Minecart Carnage. Jag måste fan klara den här banan nu, ja. Då kommer kapsman in i helvete. Åh, det är samma episka musik och allt, fast Super Nintendo-versionen är bättre bara. Helvetsnö! Oh, jag klarar det. Ja. Yes. Den där skiter jag i nu! Äntligen! Holy crap! Nu ska jag bara kolla timern. Ja, den var typ slut, så jag lägger på. Aj! Och nu är jag på den här stop and go, den är så asjobbig. Den är jobbig. Nej! Jag var så nära att klara Minecart Carnage. Jag klarade på första försöket. Ja, alltså jag var nära på att klara på första försöket. Ja. Alltså jag gillar absolut, jag gillar inte den här stop and go, den är asjobbig. Men bara man blir så jävla stressad. Vänta, dog jag? Varför? Jag såg alla att jag dog, så jag bara, vänta. Dog jag? Åh! Alldeles framför checkpoint. Älskar den här musiken. Alltså, va? Jag fick en game over. Härligt, kanske jag kan komma ikapp lite. Nu är jag igång igen. Wow! Run, bitch. Det är run. Snubben som kommer nu som jag stömer på, men jag klarar han! Alltså den här... Hur fan kunde jag fejla med det där hoppet? Det är skitenkelt! Oh my alltså, god! Klarar du det? Nej! Ja, tur. Och det var oh my god, så bara, klarar du det? Nej, ja, tur. Men hur kan jag fejla med de enklaste hoppen typ 3-5 gånger på raken? Alltså hela den här jävla banan, den är bara typ... Det är bara typ springa och hoppa. Det är inte något stanna eller någonting typ.
Vad dum jag är. Aj! Men jag älskar när du gör så här. Jag failar samma hopp 3 gånger på raken och det är inte ens svårt. Det är ett av typ enklaste hoppen i hela jävla spelet. Och jag failar på det 3 gånger. Nu kommer det nog en, yes. Ja, jag klarar Minecraft Carnage. Nu är det bara banan som efter som jag satt fast på i typ 3 år. Bouncy Bonanza. Åh, den här banan. Den här brukar jag klara på första försöken när jag spelar med Emmy. Fuck. Åh, jag klarar det. Alltså är det bara jag som... De här jävla... Oh, no. De här på typ stopp and go... Åh! Va? De här på typ stopp and go-banan som typ stannar och allting. Är bara jag som tycker de är lite läskiga? Ja, jag tycker det är jag. Jag tycker de är skitläskiga. Jag tycker de är så äckliga för typ... Man kan inte döda dem och sen bara... Ställer de sig upp och man bara... Aah! Panik i skrivet. Åh! Vad är jag måste klara det. Det har börjat gått så dåligt för mig de här senaste banorna, så jag är rädd att du kommer ikapp, ja. Ja, oh, fast... Jag har inte skillsen för det. Varför kunde inte jag gå där för? Wow, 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 wow. Åh, där var det. Spring då. Ja, nu fattar jag vilken bana det var. Nej! Nej! Det kan gå, alltså. Det där kan inte ha fått hända. Har du klarat den där banan? Nästan. Jag är vid den här typ grodan nu. Som man... Jag fick game over igen. Igen? Jag har fått det 2 gånger tack vare den här jävla banan. Ja. Men inte... Det är inte jävla mycket jag hatar den här banan. Nu då? Jag älskar den här grodan. Jag tog aldrig grodan, ja. Men! Aj då. Nu blir det svårt för mig. Scheisse. Scheisse. Nu är det inte långt kvar. Det är inte långt kvar tills jag dör av en hjärtattack. Jag tänkte på tiden, ja. Jaha. Rulla på, rulla på, rulla på. Hur mycket tid är det kvar? Typ 5 minuter eller nåt? Jag tänkte kolla det, men jag känner att jag... Har inte tid att låsa upp telefonen, jag dog igen. Alltså det är helt otroligt många gånger jag har dött på den här banan. Vilken bana är du är på då? Stop and go. Ja just det, men va? Dör du på den? Ja, jag tycker det är skit. Nej! Åh! Oh! Sista extra livet. Det är, vad heter det? Vad så heter det? 4 minuter kvar. Aldrig att jag klarar det. Alltså det här, i min åsikt. Det här är lugnt en av de svåraste banorna i hela spelet, tycker jag. Va? Jag tycker det är skitsvårt, ja. Och alltså, jag fattar inte... Det jag failar på, det är inte ens de delarna jag tycker är svår. De lätt... Eller de typ delarna som jag vanligtvis tycker är svår, de klarar jag på en gång, typ. Och de delarna som är typ lätta, bara så enkla hopp, det är de jag failar på. Det är helt miraklist. Miraklist? Ett mirakel som kallas kärleken. Nej, som kallas Rakel. Feta Rakel med sin... Ja. Okej, okay, det där var inget bra. Nej!
NEJ! FA! Åh! Oh! Känn i blås! Röv! Hur gick det där till? Åh, ruscha! Ja, jag klarar det! Äntligen! Ja, då är det kört för mig. Åh! Grattis till... AAAAAH! Grattis till vissa... Det brukar inte gå så här dåligt för mig. Ja, jävlar vad jag blev rädd där, för... När jag bara dog om och om igen och du började komma i kapp, jag bara... Helvete, det här är... Åh, det här kommer... Absolut, det här kommer inte gå något bra. Och så... Jag tänkte bara, om jag inte klarar den här banan, då kommer nog jag förlora. Så klarar jag ändå bara, ja, då... Jag... Inte för att jag menar att du är dålig eller något, men nej, alltså... Nej, nej. Det är bara... Det är karma. Nej. Men alltså, det är typ om jag hade klarat... Om jag hade varit kvar på den här banan, då hade nog du gått, typ, gått om mig till slut. Mm. Men nu har du ju hela den banan att köra och typ... Det ska vara en jäkla massa flyt då. Ja. Åh! Det där var verkligen inte flyt så... Nej. Jag tror att jag är körd. Det är 2 minuter kvar, va? Eller? Det är 1,5 minut kvar nu. Hur då? Jag skulle vilja klara den här banan innan... Typ det är slut. Nej, det var nära. Jag försökte ruscha. Nej, men jag har gett upp. Alltså, du vet, jag bara lallar nu. Nej, jag ska försöka klara det. Vart är det man kommer om man kommer hit? Om man hoppar hit upp nu då? Om jag ruschar, det är typ 1 minut kvar. Jag vill fan klara det här. Jag dog, det är kört. Jag kommer inte ha in det där, men då kan jag avsluta med att fiska. Ja, jag vill sätta igång och fiska någon gång bara. Då står det 1-1. Morgon, jävel. Oh, fuck. 18 sekunder kvar. Oh. Ganska bra. Nu är timern slut då. Ja. Jävlar vad jag blev rädd när jag bara dog på stop and go. Jag var faktiskt ganska säker på att du skulle vinna igen, ja. Gick och förbannat dåligt för mig. Jag är inne hos farfar här nu. Är du? Jag är ute på sjön och fiskar, ja. Jag undrar om jag klarar den här utmaningen. Jag kommer inte ihåg hur många man ska ha. Och det är ju svårare på Super Nintendo, för då kan man ju bara spara på vissa ställen på det här. Då kan man ju typ pausa och trycka på save. Mm. Men i alla fall, det var allt för den här gången, gott folk. Ja. Då står det igen, 1-1. Jäven. Jag klarar också. Ja. Det var ett bra sätt att avsluta den här episoden. Men i alla fall, då ses vi nästa vecka då det blir mer retro rally. Yes. Och vad vi kommer köra då, men... Det får vi se. Ja, det gör vi. Hejdå. Ha det gött allihopa, hejdå.